Johan och Eva träffas på en fest och blir blixtkära. Johan är husnygg och trevlig som helst. Och intresserad av Eva. På riktigt. De blir tillsammans och Eva är överlycklig. Allt känns... perfekt. Eva, måste du alltid blunda när vi kysser varandra? Det känns inte bra. vet du inte om det är mig du tänker på. Eva vill inte oroa Johan, så hon börjar kyssas med öppna ögon. Fast hon egentligen vill blunda. Och du, det här med kören alltså. Det är ju pinsamt. Men körer är ju till för sådana som inte kan sjunga tillräckligt bra själva, eller hur? Du var ju en fantastisk sångröst. Och så är det så tråkigt att du är borta varenda tisdagskväll. Jag känner mig ensam. Eva slutade i kören. Hon förstår ju faktiskt Johan. Varför ska hon vara borta när han är hemma? Alltså, det finns så många puckade brudar. Inte för att vara taskig, men är inte Frida och Karo lite slampiga? Hur många killar har de haft egentligen? Tycker faktiskt inte du ska umgås med dem någon mer. Folk kan ju tro att du också håller på sådär. Eva börjar undvika Frida och Karo. Johan har ju rätt. De kanske är lite slampiga. De passar inte in i hennes nya livsstil. Och du? Jag tänkte att i år kan vi fira din födelsedag här hemma? Bara du och jag. Ja, din familj gillar ju ändå inte mig och födelsedagar är ju inte så himla kul längre. Eller hur? Vi ja, har det är väl mysigare här? Eva firar sin födelsedag hemma med bara Johan. Det blir enklare så. Alltså det här med era klassfester. Det är ju patetiskt. Ni träffas ju hela dagarna i skolan, räcker inte det? Måste det hänga på kvällarna nu också? Du kanske är kär i någon av killarna i din klass? I någon av dina killkompisar? Är det därför du vill gå dit? Va? Eva, sluta gå på festerna. Varför ska hon hänga med andra killar? När hon har Johan? Lilla Eva, nu överdriver du. Slog jag dig? Du tjafsade. Jag var skittrött och knuffade till dig lite. Jag slog dig inte. Om du bara hade kunnat uppföra dig så skulle det här aldrig behövt hända. Skärp till dig. Eva skärper till sig. När det här är allt som återstår av en människas självkänsla är det inte så lätt att stå emot, vara stark och gå vid första slaget.